Du klarar det här. Du ska bara rädda miraklet. Med en kram. Isa! Hej! Jag vet att vi har haft våra motsättningar. Men jag är redo att bli en bättre syster till dig. Så vi borde bara kramas. En kram löser allt. Va? En kram löser allt. Luisa kan inte lyfta en empanada. Marianos näsa ser ut som en mosad papaya. Har det blivit tokig? Isa, det känns lite som att du är arg. Och vet du vad som botar ilska? En varm omfamning. Iväg. Ut. Ja. Allting var perfekt. Abuela var lycklig. Familjen var lycklig. Vill du bli en bättre syster? Be om ursäkt för att du förstört mitt liv. Se så. Be om ursäkt. Okej. Isa. Förlåt. För att ditt liv är så härligt. Okej, jag ber om ursäkt. Jag försökte inte förstöra ditt liv. Vissa av oss har större problem. Din själviska, högvärdiga prinsessa. Självisk? Jag har varit tvungen att vara perfekt i precis hela mitt liv. Och vet du vad? Det enda du någonsin gjort för mig är att förstöra allt. Ingenting är förstört. Du kan ändå gifta dig med din stora fåntratt och... Jag vill aldrig gifta mig med honom. Jag gjorde det för familjens skull. Är det sant? Isa, det var en väldigt allvarlig bekännelse.